Hej! Idag ska vi gå igenom hur man kan spela in och redigera ljud i programmet Audacity. Audacity är ett fritt tillgängligt program för ljudredigering som finns för de flesta operativsystem. Det är så pass kraftfullt så att även när man lärt sig grunderna i redigering så kan man växa det här programmet och utveckla sin färdighet i ljudbearbetning. Förutom specifikt om Audacity kommer vi prata generellt om inspelning och vad man kan tänka på för att förbättra sin inspelning så mycket som möjligt. Problemet när ljudkvaliteten blir för låg i en inspelning, till exempel genom att det är för mycket bakgrundsbrus eller genom att det är ett väldigt tydligt rumseko, eller för den delen att man hör röster i bakgrunden. Det kan ju vara att man då får svårt att fokusera på själva innehållet i inspelningen, utan man tänker på ljudet i sig. Men däremot när inspelningskvaliteten är tillräckligt hög eller helt okej, då glömmer man ljudet som en faktor och kan fokusera helt och hållet på själva innehållet. Kvaliteten på en inspelning beror ju förutom på rösten hos den som pratar, även på rummets karaktär och vilken mikrofon man använder och hur man är placerad i förhållande till mikrofonen. Vi ska här gå igenom de här olika delarna och ta upp vad man kan tänka på för att förbättra inspelningens kvalitet. Vi har ju den röst som vi har och det är väldigt svårt att göra någonting åt det här. Och de flesta personer tycker inte alls om att lyssna på sin egen röst i en inspelning. Men ju mer man lyssnar på sin egen röst på en inspelning så desto mer vänjer man sig vid den och glömmer bort den så att säga. Försök att inte tänka så mycket på din röst till att börja med, utan acceptera dess unika särdrag och dialekt och fokusera på själva inspelningen. Sen när du är vant att lyssna på din röst så kan du börja tänka på saker som om du behöver justera taltempo eller jobba på artikulationen eller någonting annat. Men till att börja med, försök glömma din röst som en faktor. Det bästa är såklart om du har tillgång till ett rum som är avsett för inspelning. Det här brukar innebära att rummet är relativt tyst och har någon form av akustisk behandling, samtidigt som det finns en bekväm arbetsyta. Har du inte tillgång till ett sådant rum får du försöka hitta ett rum som är välmöblerat med stoppade möbler och textilier och därmed med så lite rumseko som möjligt och som inte har för mycket störande miljöljud. Kanske kan du helt enkelt passa på att bygga ett kuddslott och spela in i. Det finns väldigt många olika typer av mikrofoner som alla har olika styrkor och svagheter och olika ljudbild eller karaktär. Försök att få tillgång till en mikrofon som är avsedd för inspelning och undvik att spela in på den inbyggda mikrofonen på en bärbar dator. Har du ett headset med mikrofon så går den säkert att använda, men kvaliteten på de här headseten brukar variera väldigt mycket. I den här videon använder jag dels en videomikrofon som ska kunna hantera rätt livliga miljöer och plocka upp ljudet från den som talar in i kameran. Och dels använder jag två olika studiomikrofoner som är avsedda för tysta miljöer. De har väldigt olika karaktär de här tre mikrofonerna. Och min placering i förhållande till mikrofonen är också lite olika. På grund av det här så kan jag behöva redigera olika partier i inspelningen var för sig och på lite olika sätt för att skapa en så enhetlig ljudbild och jämn ljudstyrka som möjligt. Till studiomikrofonerna så har jag även ett puffskydd eller ett popfilter som dämpar så kallade plosiver som b, p, som annars kan upplevas som väldigt kraftiga på en inspelning. En generell regel är att sitta så nära mikrofonen som möjligt utan att riskera att stöta emot mikrofonen eller puffskyddet, och samtidigt ska man kunna behålla en bra arbetsställning. Det är mer sällan ett problem att man sitter för nära en mikrofon än att man sitter för långt ifrån den. Det är jättebra att lyssna på sig själv i hörlurar samtidigt som man pratar och spelar in för att testa hur olika avstånd och vinklar på mikrofonen låter och hur de tar upp ljud, till exempel som andningar och harklingar. När du startar Audacity behöver du kontrollera att
programmet tar upp ljud från rätt mikrofon. Det kan du justera bredvid den här mikrofonsymbolen där du väljer den mikrofon som programmet ska spela in i. Och har du medhörning på så kan du välja vilken högtalare som ljudet ska matas ut i. Det gör du bredvid högtalarsymbolen här. Du kan även ändra till att göra en monoinspelning eller en stereoinspelning. Jag väljer att ändra till att göra en monoinspelning här. Det sista vi behöver göra är att kontrollera inspelningsnivån, alltså ljudstyrkan som programmet spelar in med. Vi kan klicka här på klicka för att starta medhörning. Och då ser vi den här stapeln som rör sig. Och det viktiga är att den aldrig går upp på rött eller att den absolut inte blir en röd markering här. För en indikation om att vi har för hög inspelningsvolym. För att justera in den här kan vi göra lite höga ljud, till exempel ha! Och se att den går upp på rött här. Så vid en stark skratt, ett starkt skratt, så finns det en risk att vi går upp på rött här och slår i taket för inspelningsvolymen. Vi kan justera inspelningsvolymen genom att ändra den här inställningen under inspelningsvolym där bredvid den andra mikrofonen. Så jag sänker den lite till 0,65 och testar att göra det här skarpa ljudet igen. Ha! Ja, den är fortfarande uppe i rött. Så jag sänker ytterligare lite. Och testar ännu en gång. Ha! Nu ser vi att den i alla fall inte slår i taket för det här skarpa skrattet. Och då kan vi avgöra att inspelningsvolymen nog kommer att hålla sig på en bra nivå under inspelningen. När vi justerat allt det här så är det bara att börja spela in genom att trycka på record eller spela in-knappen. Programmet börjar då spela in ljudet den tar upp och det här ljudet motsvaras av en vågform som skapas. Vi kan sedan stoppa inspelningen genom att trycka på stopp. Inspelningen i Audacity representeras alltså som en vågform som motsvarar ljudstyrkan i inspelningen. Du kan markera partier genom att klicka med musknappen och hålla inne och dra. Och de här partierna kan du sedan kopiera, klippa ut och klistra in på vanligt sätt med Ctrl-C, Ctrl-X och Ctrl-V. Du kan även ta bort partier med Delete. Det som händer då är att det efterföljande partiet trycks ihop med det föregående. Det uppstår alltså ingen lucka när man trycker på Delete. Till exempel här. När jag trycker på Delete försvinner den där ljuddelen. Och det efterföljande partiet trycks ihop med det föregående. Jag ångrar det här nu. Du kan även zooma in i vågformen genom att hålla inne kontroll och använda zoomhjulet för att lättare kunna markera de partier du vill redigera. Det första du kan göra när du spelat in är att göra en grovklippning. Det vill säga klippa bort hostningar eller omtagningar. Du bör inte helt enkelt bara klippa bort ett parti, utan det bästa är om du kan ersätta det med inspelad tystnad. Om vi klipper bort ett parti så blir det väldigt påtagligt att det finns nästan alltid ett svagt bakgrundsbrus i en inspelning. Att det försvinner helt och blir totalt tystnad och sen kommer det här bakgrundsbruset tillbaka då. Så att när redigeringen blir då väldigt märkbar, så att det absolut bästa är att kopiera in inspelade tystnader. Klipp inte för hårt inspelningen heller, utan försök behålla det naturliga flödet och tempot som finns i inspelningen. Vi kommer nu gå igenom fyra olika sätt som du kan bearbeta din inspelning för att höja kvaliteten. Ordningen de kommer i är till viss del kopplad till hur viktiga de är, men faktiskt också till viss del hur enkla de är. Själv tycker jag att brusreducering och normalisering är någonting man alltid ska göra för att dels få bort det onödiga bakgrundsbruset och se till så att inspelningen inte är påtagligt låg eller tyst jämfört med andra inspelningar. Kompression och att jobba med equalizer är lite mer pilligt och kräver lite mer jobb, men det kan vara väl värt att lära sig de handgreppen för att öka kvaliteten på inspelningen. De allra flesta rum har någon form av bakgrundsbrus.
Om det så beror på att det är en ventilation igång. Eller som för mig att jag sitter i ett kök och det finns kylskåp och frys igång. Men det kan också bero på att man har en trafikerad väg utanför. Som tur är det ganska enkelt att bli av med det här bruset i inspelningen. Och vi ska här titta på konkret hur man gör. När du gör din inspelning kan du börja med att spela in några sekunders tystnad. Då får du en inspelning av rummets bakgrundsbrus som programmet sen kan använda för att ta bort bruset. I Audacity markerar du sen den här tystnaden och går till effekt, brusreducering och hämta brusprofil. Nu gör programmet en analys av bruset i rummet och sen kan du använda det här för att ta bort bruset. Vi behöver då markera hela spåret, det kan vi göra med Ctrl-A. Och sedan gå till effekt, brusreducering och trycka på OK. Nu använder programmet brusprofilen för att ta bort bruset i inspelningen. Det här är allt vi behövde göra för att eliminera så mycket av bruset som möjligt. Normalisering innebär att man ändrar ljudstyrkan för hela spåret. Det är ett enkelt sätt att få din inspelning att kännas lika stark som andra inspelningar. Och det gör att lyssnaren slipper höja eller sänka volymen mellan olika inspelningar. Rent tekniskt letar Audacity upp den starkaste punkten på inspelningen och höjer eller sänker den till ett värde du väljer. Alla andra punkter i inspelningen kommer sedan justeras linjärt på samma sätt så att den här relativa dynamiken i inspelningen behålls på det här sättet. Så svaga partier kommer fortfarande upplevas precis lika svaga som före normaliseringen och starka lika starka. Det enda du behöver göra i Audacity är att markera hela spåret med Ctrl-A. Gå till effekt, normalisera och sen välja ett värde för Normalize Peak Amplitude 2. Jag brukar välja minus 1,0. Se även till att den där första rutan är ikryssad och att den sista inte är ikryssad. Tryck sedan OK. Och nu har spåret normaliserats. En kompressor kan dämpa partier med hög ljudstyrka och samtidigt höja partier med låg ljudstyrka. Ljudbilden trycks ihop, alltså komprimeras, och dynamiken, skillnaden mellan olika partier, minskas och det skapar en mer homogen ljudbild. Det blir alltså mindre skillnad i ljudstyrka mellan ett högt skratt och om man kommer för långt ifrån mikrofonen. Kompressorn hittar du under effekt och verktyget kompressor. Vi markerar hela spåret. Väljer effekt, kompressor. Vanligtvis behöver du bara reglera värdet för tröskel till ett värde mellan minus 10 decibel och minus 17 decibel ungefär. Du kan sedan provlyssna på hur inspelningen blir genom att välja förhandsvisa. Och om du känner att bruset trycker eller kommer igenom för mycket kan du även ändra brusgrunden. Jag brukar normalt inte ändra det. När du är nöjd med hur kompressorn påverkar ljudbilden så kan du trycka OK för att tillämpa det på hela spåret. Equalizer hittar du under effekt och equalization. En equalizer ändrar ljudstyrkan för specifika frekvensområden. Och de här frekvensområdena brukar vi ofta dela in i tre stycken, nämligen basfrekvenser, mellanregister och diskant. Så equalizern kan alltså användas för att till exempel lägga till eller ta bort bas i en inspelning. Att ge generella råd hur man ställer in en equalizer är tyvärr väldigt svårt. För det beror mycket på rösten som pratar och mikrofonen som man använder för att spela in. Dessutom är ju vad man tycker låter bra väldigt subjektivt. Och det hela försvåras också av att de flesta högtalare och hörlurar som man lyssnar på inspelningen i färgar ljudet på ett eller annat sätt. Till exempel förstärker basen. Och om man då drar ner basen och sen lyssnar på en annan högtalare eller hörlur så kan det bli väldigt tunt ljud istället. Personligen brukar jag dra ner basen för min egen röst och öka lite diskanten. För jag tycker att min röst blir lite tydligare då.
Men det här går tvärs emot andra råd som jag sett. Så att det enklaste man kan göra är att googla till exempel Equalization for Podcasts och sen läsa på lite om hur man kan justera equalizern. Och sen helt enkelt testa sig fram och lyssna och experimentera till man hittar de inställningar som man själv tycker låter bra utifrån den utrustning och de förutsättningar man har. Vi kan ställa in equalizern i två olika lägen, nämligen rita eller grafisk. I ritaläget så plottar vi ut punkter på den här frekvenslinjen och kan sedan reglera nivåer på de här punkterna. I det grafiska läget så får vi tillgång till ett antal fördefinierade små frekvensspektrum som vi kan påverka genom att dra i de här reglagen. Observera att om vi gör en ändring i det här grafiska läget och går tillbaka i ritaläget så har programmet satt in en hel mängd med små punkter inom det här frekvensintervallet vi har ändrat. Så det kan vara olämpligt att hoppa mellan de här två lägena utan hitta det sätt som man själv tycker om att jobba med det. Vi kan platta ut den här kurvan igen och återställa den genom att välja platta här. Och sen under tiden vi gör inställningar lyssna på hur de här påverkar inspelningen med förhandsvisa. Jag brukar välja att ha en low roll-off for speech för att ta bort mycket av de onödiga basfrekvenserna i min röst och generellt sett i röstinspelningar. Och sen kan jag lägga in diskanthöjningar, alltså förtydliga diskanten ungefär vid 2000 Hz och vid 1000 Hz. Sedan är det bara att provlyssna sig fram och hitta en nivå som man är nöjd med. Och när man är klar med det så kan man trycka okej för att applicera den här effekten på hela spåret. Det finns såklart jättemycket mer att prata om när det gäller inspelning och bearbetning av inspelningen. Men förhoppningsvis har du fått tillräckligt mycket på fötterna för att själv kunna utforska ämnet vidare härifrån. Om du jobbar på eller pluggar på Linköpings universitet så kan du få tillgång till inspelningsutrustning och ett ljudbehandlat rum via bibliotekets Digimaker-verksamhet. Om du är anställd vid universitetet så kan du även få tillgång till inspelningsrum via Didacticums verksamhet. De här är fullt utrustade med ljudbehandling och mikrofoner och programvara för att spela in. Tack! Hej då!